I SVT:s succéserie Hotell Romantik får vi följa med ett gäng kärleksstörstande 65-plussare i deras jakt på kärlek. I den här säsongen får tittarna följa pensionärernas resa ner till den portugisiska solkusten. Väl där de får deltagarna stifta nya bekantskaper och förhoppningsvis hitta kärleken på köpet. En av deltagarna som stuckit ut lite extra i årets säsong är Sven-Erik Sjögren, 72, från Göteborg. Redan första dagen reagerade flera av deltagarna på Sven-Eriks humor då han bland annat gömde kåtbiller i sin väska. När han senare under en mingelkväll dök upp i en så kallad mankini fick han återigen de andra deltagarna att höja på ögonbrynen. Ville han chocka oss? Ska han se ut så där, eller är det en plojgrej? Jag förstod inte vad han var ute efter. Det var djentent, sa Diana, 65, i en synk i programmet. Han har också sagt saker så som att han är svag för långa, slanka kvinnor och det är klart jag vill ha en slank, tämligen lång kvinna vid min sida som också är och välklädd och uttryckt att han är livrädd för att få en kulmidge. Det är väl klart att jag vill hålla mig slank och fin hela livet. Det är bestämt utan tvivel. Jag är livrädd för att få en kulmidge, det kan jag erkänna med en gång. Jag är fullkomligt livrädd, har han sagt i programmet. I en intervju med Nyheter 24 har Sven-Erik förklarat sitt beteende med att det blir bra tv om man provocerar lite. Det är klart att jag vill provocera med kåtbiller. Det är fan ingen som kommer fram till någon som är som ljummen filmjölk. Jag provocerar, säger Sven-Erik till Nyheter 24 och fortsätter. Då får kvinnorna lite tuppjupp och spiller lite kaffe på klänningen. Det är roligt. Och vad gäller mankinin, så är det ett plagg han trivs i. Om jag får skoja lite så är jag Sveriges snyggaste och mest vältränade 72-åring, utan tvekan. Då kan jag väl få visa upp det. När Borat hade mankini gick det bra, så varför ska Sven-Erik Sjögren från Hisingen inte få ha på sig det, säger Sven-Erik till Nyheter 24. Trots Sven-Eriks många uttalanden om just utseende, vill han gärna motverka utseendehetsen bland yngre. Det gäller framförallt unga människor, de ser ju bra ut som de gör. De har ungdomens vigör, säger han till P4 Göteborg.